Så hej och välkomna till en ny YouTube-video med Fredrik fucking Stenberg. Och nu ska vi göra en liten first impression slash mini-haul från Kicks för att jag spårade för några dagar sedan. Och nu är den här. Och jag har min svarta låda. Den är inte öppnad, alltså den är bara... Alltså det är fortfarande inseglat att jag skulle bara öppna för att se så att allting var i. Innan jag gjorde den här var mitt i, bara allting inte med. Men nu kör vi igång! Jag köpte den här från Kicks och då får man lite produktval i Pro och gratis verkligen som jag är gummedlem. Och jag också brukar produktproven suga. Det är en kräm och en miniparfym liksom. Det här kommer slängas. Alltså jag använder aldrig det här så bort. Där vi kommer nu gå igenom från minst intressanta till mest intressanta. För vi måste hålla spänningen uppe färdig, va? Vi kan inte bara ta det roligaste först och sen bara vad fan ska ni köpa nu. Eftersom jag köpte någonting från Nyx så fick jag en lila... En rosa leopard sminkväska, den är fett liten, men var jag där? Den funkar alls. Jag fick den gratis, jag klagar inte. Sen så har jag köpt en läppprimer och en ögonskuggeprimer. Jag vet inte om de funkar, men jag ska i alla fall testa dem och se om de funkar. Och så har vi en ögonskuggeprimer här i... Vi ska försöka inte få den att spruta. I typ en beige färg. Det blir nog jättebra. Och sen... Så har jag köpt, alltså jag vet inte om det funkar, men jag har köpt ett läppstiftsprimer. Så den här ska man bara sätta på. Lite så här. Sen ska tydligen ens läppstift eller läppglans, lipstick sitta. Men nu får vi hoppas att det gör också. Det här var anledningen till varför jag spårade. Anastasia Glow Kit. Ja, det heter Glow Kit, jag bara... Hade hela 200 kronor watt så att... Och vi ska alldeles strax swatcha den här för att kolla. Alltså jag kommer att välja mest snow, sunray och white sand. De här känns lite för mörka men we can always try. Så att vi ska alldeles strax swatcha dem så att häng med. Sen så har vi köpt en ögonskuggepalett som är från Smashbox som heter Double Exposure. Och det är så gulligt. Jag fick med en liten så här manual hur man ska göra det med sina ögonsmink, hur ens ögonform är. Och det är så gulligt. Varje gång jag köper någonting från Smashbox så får man alltid Baffalation. Och även fast de suger så får man alltid en borste till så att. Men här ska vi också swatcha alldeles nyss. Men här har vi lite mera av lite så här mörka fina färger i alla fall. Så det ska vi swatcha alldeles snart. Sist men inte minst så har vi en till palett. Det var den här som gjorde så att jag fick gratis den rosa leopard från min väskan. Och här så jag vill ha lite spårfärger för det kan alltid vara kul. Så att följ med så kommer vi swatcha nu. Och här har vi alla färger vi har från den första till den sista. Här kommer vi verkligen se alla färger. Och jag tycker det är väldigt nice. Den är väldigt somrig och så den kommer bli väldigt fin. Så att här har vi swatchat. Så då är det här ögat inte gjort med ögonskuggeprimer. Och det här ögat är gjort. Och sen så har jag lite Anastasia highlighter. Och här också, men inte sa det. Alltså jag vet inte riktigt vad jag sa. Men... Som ni ser, enligt mig så ser, alltså, är den här ögonsminkningen mycket sämre. Det var mycket svårare att jobba ut produkten. Eller först var jag tvungen att lista ut hur man skulle göra med primer först för det var lite klibbigare. Men sen när jag kunde göra det så tyckte jag att alltså, jag gick inte så mycket all in. Och jag kanske kom lite utanför för att jag är lite trött och det var spårande. Men i alla fall, och nu ska ni få lite en close-up. Det var allting för idag, hoppas att ni gillade detta. Så hörs vi sen i nästa video. Och glöm inte att prenumerera och gilla. Eller trycka här för att komma till nästa föregående video. Trycka här för att prenumerera. Så hörs vi senare igen.